Hej alla gasmaska fläktar, demoner av väggar och tak. Idag har jag varit på Historiska kompaniet och köpt den här Fyrelis-speldosan. Det är den speldosa som spelar Fyrelis. Och den låter så här. Så här ser förpackningen ut. Fyrelis. Det är låtens namn. Det är en låt av Ludwig von Beethoven från år 1810. Då vet ni det. Så Historiska kompaniet i Linköping. Hej då.